Välkomna också till en ny video på kanalen. Idag kör vi Capture the Flag som säkert alla ni känner till. Man kör i skolorna, det finns på COD, det finns på massa olika spel. Vi kör i Fortnite, där vi fick tips och idéer från en annan youtuber som ni ser på skärmen. Stort tack för den idén, vi ville testa den själva för det ser riktigt, riktigt kul ut. Det är så här, jag och Kakan i lag, vi är Bright Gunner, Bright Bomber och vi har gömt våran Klinger i våran bas som vi har byggt. De har gjort samma sak men de gömmer stinkbombs i sin bas och ni ser på skärmen vart någonstans Klingen är någonstans. Och vi vill bygga våran bas på typ 10 minuter, sen kör vi fight. Allting är tillåtet förutom explosives. Och sen kör vi bara med en drumgun som vårt vapen, jag tänker. När man dör så åker man till baserna på sidan och sen så är man med i matchen igen. Så hoppas ni njuter den här videon. Ni som vill se vanligt gameplay, så finns det en match efter själva Capture Flag. Så syns vi i nästa video. Ha det bra allihopa, hejdå! Kakan, 5 sekunder kvar! Shit. Jag har ingen strategi. Nej. Ah, Jesus. Har vi någon launchpad? Nej. Vi har bara bouncers. Har du det? Oh. Ja. De launchar båda två. En till höger, en till vänster. Vad fan är de? Är vi med? Det är Sune här, tror jag. Ja, då fick vi rolle. Okej, det är Sune här. Jag kommer inte ut. Jag är en skrubb. Jag dug. Aj, aj, aj. Okej, så nu landar jag i spånen då. I guess. Ja, precis. Fan, jag är så hög. Alltså, skadade du synen någonting? Ja, lite. Båda... Nej, båda. Han tog jättemycket fall damage. Måste heala. Trä. Ta en drumgun. Åh, det var typ ingen ammo. Jag kommer behöva hjälp, tror jag, Kakan. Jag ska inte gå och snika hos dem då. Jo, gör det. Sune är på väg tillbaks. Ja, så. Shit, vad har byggt här alltså. Jag råkade få upp två drumguns nu, jag släpper den. Det är lugnt. Kör bara. Ja, men kör bara med den. Oh, shit. Vad var det de hade? De hade en... Någon granat, va? Stinkbomb kan det vara. Stinkbomb. Åh, vart är de? Jag hör bara Frolle. Jag har hittat den. Snyggt! All right, Kakan. Jag tror Sune är hos dig. Jag försöker smyga bort. Jag smyger i hörnet. Det är höger om det. Fortsätt bara skjuta. Jag är längst ut vid väggen verkligen. Ja, jag stressar ut nu. Ja, bakom dig. Fortsätt bara. Kom igen, Kakan! Nej, han fick mig. Okej, Kakan, du spring bara in, okej? Okay? Spring in, Kakan! Ja, men de är ju här. Jag kan inte springa dit. Fuck. Okej, okay, göm dig, okej? Okay? Eller du kan ju droppa flaggan och sen skjuta. Eller kan du editera in och lägga den där inne, Kakan? Kanske du kan. En är uppe där vi fightades fortfarande. Jag tror inte han har sett det. Han är uppe vid min fightplats. Jag vet inte vart Sune är. Fuck, hur editar jag? Oh, han är vid mig. Fuck. Jag gömmer mig. Fan, han gissar det här, det gör jag. Fan, vi har ingen ammo här, Kakan. Ah, fuck! Nej! Frolle kom och tog mig. Åh, vi har ingen ammo. Men jag tror inte han såg att jag hade hans... Jag tror inte han såg att jag hade stinkbomben. Okej. Han gick inte efter, han började bygga bara. Vart är du någonstans? Nej, nu är jag uppe i luften. Ja, men vart den var ligger, du någonstans? Den ligger under trapporna in till hubba, eller heffarklumpen, eller vad man ska säga. Men båda var där. Båda är liksom rätt ner där, typ där vi har gömt den. Så vi får...
Jag tar ett vapen och kommer snabbt på. Jag vet vart den ligger. Jag skiter i... Fick Sune. Nice. Jag vet vart. Eller vad är det? Nej. Fick han. Snygg. Vart är du, kockan? Här ligger han. Hur kommer jag dit? Vart är jag vet du? Inte. Vart har vi gömt den? Fuck. Här eller? Nej. Kolla under dem bara. Nej. Vart fan var det? Vi satt ju traps här. Har de tagit den? Nej, här ligger den. Åh, nice kockan! Det var... Hur kommer jag under här då? Så. Ah, okay, så. Let's go, kockan! Hey! Let's go! Vi byter! Hey! Let's go! Kakan tog er stinkbomb. Ja, vi vann där! What? Jo! Haha, let's go! Kakan! Sneaky beaky like! What? Om ni kommer till våran bas. Det var, vi hittade knappt, vet du det, klingersna själv. Ja, vi hittade inte vad vi hade gömt vår, så jag fick vara här ett tag. Men Frolle, när du dödade mig. Ja. Då hade jag på stinkbomben. Så den låg där. Du tänkte inte på den. Men den blev lite gömd bakom hörnet, för du kanske såg att jag typ gömde mig. Ja. Vi dansar så ni ser vart vi är. Men jag hade ju inte en tanke på det. Den gömde sig bakom hörnet sen. Det låg under en pyramid här. Vi la den under en pyramid. Ja. Jag såg ett par stinkbomb som låg i eran bas. Ja, det var ju kakan. Eran flagga menar jag. Jo, jag vet. Men jag trodde det bara var helt random stinkbomb, så jag hade ingen aning. Jag dog. Ja, det kanske var den du såg. För det var därför inte du sköt tillbaka på mig, kakan. Ja, exakt. Men när alla vi vill ju gå pro, det är ju så. På Fortnite. Ja. Au. Det är bra. Ni är bara typ två till. Jag landar här ur rektangel med grejen här. Zap. Jaha, ni är inte på väg mot L alltså? Nope. Okej. Okay. You know, we need to talk, team talk. Ja, vi vill ju gå pro, så vi måste ju lossa. Han är... Jag kommer Johan. Han är one shot. Okej, du går rätt bra för det alltså. Jag vet inte vart han försvann någonstans. Nej, han har skjutit mig, jag knockade han. Jonk! Det är någon annan som skjutit mig. Fortnite-guden. Jag knockade en borta vid bussen. Jag hör en till, Kakan. Ja, jag med. Du är ju Sveriges bästa Fortnite-spelare. Det är bara mitt förnamn. Nej. Sveriges bästa Fortnite-spelare är mitt förnamn. Shotgun, please. Är han kvar här, eller? Ja, jag vet inte, han kanske sprang vidare. Restar sin kompis, kanske. Det lät som det var någon som steppade över mig också. Oj, är det någon där du behöver hjälp? Ja, han är one shot, när finishar. Åh, nice. Jag skjuter bort dig. Kom in. Nej. Här är resten bara. Kör bara. Det är en kill in i Trump, bottenvåning. Ja. Han kommer nu. Han skjuter på mig. Okej, bra. Bra. Bra att han skyddar på dig. Dör inte bara. Jo. Nej! Ja! Alltså, ni är ju legender. Han sprängde sig själv. Alltså, han är ju så dålig så det är helt inne. Det kommer ju från The Brick. Det är Jonkan som bygger, va? Sjukt om han tog 30 HS med pumpen där. På typ 3 meters håll. Men alltså, han skulle vara kaxig och finisha mig med en C4. Sprängde han sig själv. Och så la han C4 bredvid och sprängde sig själv. När det händer. Det finns en heavy om de vill ha. Jag tror min är L. Ja, det är de. Och Frolle. Minis. Ja, jag tog en stor. Ja, du hade. Aha, okej. Okay. Jag tar upp dem. Det är det. Jag tyckte det var snyggt när jag sköt bort det och in bakom. Det var faktiskt bra. Vet ni vart de är? Nej. Jo, L och sånt där har de ju varit i alla fall. Material. Är ni som är runt om mig? Ja, det är det. Ja. Jag hör folk komma från L. Ja.
backa lite. Jag drar upp på Trump. Jag måste ha en biggie bara. Nej. Bra falle. Alltså, det är helt otroligt. Ja, men varför är det ett hål i taket? Varför tittar man till sig för? Åh. Oh. Så bra att jag redan hade 30 år, så det, jag tappade ingenting där. Det var folk som kom från typ L. Någon kastade granat nära oss. Big Brick också, tror jag. Det var där jag var efter. Ja, där var den. Där. Va? Uppe på Big Brick, eller? Japp, på taket. Hade koll på oss. Ja, där uppe. Oh. Nej, jag så by... Åh! Jag tog skada bara för det. Nej, de impulsa. Impulsa dem hit, eller bara försökte de... Ingen aning. Jag backar. Nej, de är kvar uppe på bricken. Jag backar. Jag har en SCG till dem. Oh, wow. Han är ju laser deluxe, så är det ju. I don't know what I think about this. De är kvar där uppe. Oh, ja. Ska vi abandon gå till shifting? De är kanske? Två där uppe. Nej. Alltså, de har världens high ground och bättre vapen än oss. Jag är på väg upp i Trump. Ja, du kommer ramla ner igen, eller? Du lugna ner dig. Backa 3-4 steg, va? 64 HS på han, på shielden. Han i högra delen. Jag sköt mot han. Åh, jag har en idé. Vad? Jag har en idé. Ska vi pulsa över? Det kan... Nej. Oh my god. Du är själv, vet du vad? Du försökte impulsa dem. Skada han. Nu då. Nej. Han droppar ner. De sköt mig från dem. Ja. Han bygger upp på högersidan. Åh, oh, det. Han är låg. Han har ingen kilan till vänster. Det skjuter folk från sniperkullen också. Ja, oh, men... Frolle, vart är du? Jag är längst upp i Trump. Ja, vi blir... Ner vi blir ja, men det är skaden bra, där uppe. Jag kan vi ha folk bakom oss. Knockans, pusha Frolle. Bra. Är det en som pushar mig? Ja, men jag knockar honom. Jag kommer upp, Frolle. Ja, nu är jag på näst högsta boll. Det dock kommer folk i ryggen nu, säger jag. Du är nedanför mig nu. Jag vet. Jag måste ha lite material också. En kaken. En kille, han är kvar där. På sniperkullen eller uppe i Big Brick? Big Brick. Vi drar till Jonk, om vi kan. Den är tuff, men visst. Eller så är vi här och väntar på Jonk. Han måste ändå komma hit sen. De är på sniperkullen. Är han kvar? Ja, där ja. Jag knockade den som var, han byggde en bro över till det. Han är knockad här. Är de du som steppar? Nej, han är. Är du uppe eller nere? Han är knockad. Bra. Längst upp var det. Alltså, hur kan jag... Oh, wow, jag missade det. Finish han. Bra. Ja, oh, jag fick min elimination. En till här. Är det en till här? Jag tyckte det lät som det, men... Jag knockade upp sniperkullen. Jag knockade han som sköt mot det. Nice. King. Tänk på stormen snabbt. Boys. Yes. Men det känns rätt lugnt, eller? Vi behöver medkits, alltså. Ja, jag är lite... Jag har shield träffat, men det är det. Men de han, är... Han, jag har knockade. Han, ja, han dog, ja. Nice. Och han har minis, jag går för dem. De restar uppe på sniperkullen, som är snart redo igen. Men ska vi ta och gå in lite mer, eller? Ja, får vi göra. En mini finns det här. Ja, oh, ingen medkit. Jag ska kolla, jag har en kista under mig, Jonk. Det kan vara så att jag har den. En medkit. Nej. Jag går bakom L här nu. Jag måste dra, boys. Ja. Jag har bara en kista här, ska kolla. Nej, mer minis. Ja, jag tar gärna sen om du får med dig. Mm, jag har 5 stycken på mig. Ah, vad vi är låga. Åh, vilken fin knock jag fick på andra uppe, alltså.
Det var bra, lite livsavgörande snudd på. Vi måste gå åt det här hållet sen, boys. Mm. Ja, nu kommer stormen. Den kommer inte så snabbt. Nej, men om man är i en fight kan det gå snabbt. Oh, jag fick ju med kosi precis. Folk bygger borta vid höger nu. Ja. De bygger sig över. Oh, tack till Thomas som droppats upp på kanalen. Vilken kille, legend. Alltså jag, hur många gånger blev jag knockad? Ja, de sköt rakt fram här. 120 C upp mot kullen. Men vi måste vara sneaky, de är uppe på broken också tror jag. Vi måste vara sneaky, vi måste ta en coaster som jag har. De är uppe på, ser ni där? 120 C uppe på det smala berget. Okej, okay, ja, men vet. Vi får skita dem. Kan vi ta en coaster någonstans hörni? Ja. Jag fick elimination nu, precis. What? Åh, oh, nice. Vänta, de kanske inte har ressa här på sniperberget. Nej. Kommer vi gå till den lilla röda? Nej, är de sköt mot den här berget? Stora som är framför oss. Mm, men kör bara, ja exakt. Men kom. Kör in i röda ladan, kör vi eller i röda huset. Ja, de skjuter från där. Ja, ni ser. Nej, de var inte uppe på berget. De missade bara skotten. Okej, kom. Jo, de var uppe på berget. Jo, de bygger uppe på berget. Ja, kom där, Trolle. Trolle. Jag är här. Ja, jag har ju 100 fler. Jag kan ta den som är över. Ja. Frågan är om vi ska gå... Oj. Var det kakan som steppar? Det är nog jag. Om vi ska gå åt vilken sida vi ska gå. Men vi skrev någon i din chatt, är Jonkan bakus? Är Jonkan bakus? Ja, jag har 80 HP. Vi får ignorera den där fighten, vi springer mot salt. Ja, exakt. Ja. De har fighten. Det kan ju vara de från sniperkullen kan vara här. Jag såg folk bygga över här innan. Mm. Mm. Jag har ju inte mycket byggmaterial heller alltså. Inte jag heller, jag har 200 totalt. Mm, samma. Här är en stor shield till någon av er. Nej, jag står den från oh. Är den botten eller uppe? Det är broken, nere. Nere, kommer. Kommer, kommer. Det är mer material. Sinnes alltså. Vilket game, hur lever vi? Ja, det är helt sjukt. Har alla varit knockade någon gång va? Nej, jag har inte kakan. Nej, kakan. Jag har väl varit tre sniper. Är det Larsen mot mig? What? Oh, jag har på shit. Mig, han är på mig. Fick han. Han drog port till vänster. Han är fett weak, han som gick in i portefortet. Jag träffade en gång. Ja, han dog som någon annan med pistol. Right, is it med kill? På 111 meter. Jag poppar till medkit. Var kommer de med pistol? Jag tar en den där drumgunnen om du oh, tog den. Oh damn, de okay, skjuter okay, från okay. Berget, de skjuter från berget. Jag tar en grön då, tar den. Jag vi skiter i portefort killen. Ja, vi går in, vi fortsätter. Yes. Uff, jag såg han bara launcha mot mig, shit. De har fight mot några i, jag skulle gissa, utkikstornet bredvid Saltet. Typ. Jag tror det är spetsiga berget fortfarande. Ja, en av dem, ja. Ja, okej, okay, okej, okay, ja. Får vi skott bakom oss? Mm, jag hörde också. Eller? Nej? Ja, skit i dem. Ja, det var folk bakom oss, eller vad? Mm. Ja, där. Där. Ja, ni ser. Snyggt kaka. Bra. Shit, vad loot han snyggt. Ja. Det var synd. Jag rullar runt på den här sidan av berget. Det är så satisfying att bara få ett HS och så. Med sniper eller bara... Det är ljudet bara kling. Frolle måste gå mer vänster nu. Ja, okay, det men det, den går sakta. Nice. Ja, det är inte många kvar nu. Det börjar bli litet nu. Eller ja, det är ändå 15 pers kvar och så litet. Salt är det fight. Okej. Okay. Oh, ammo. Det kommer bli här mellan salt och fate. Ja, det kommer vara hetsigt och vi har inte så mycket byggmaterial. Där kan vi vara i disadvantage nu alltså. Mm. Men jag har en boogiebomb, det får man tänka på. Jag också det. Hej. Hej, boogie. Boogie bros. Nej, vänta. Här är broken här kistan. Kanske. Ja, alltså det från... Det är framme med mig. Eller ja, vi salt det, det är lugnt. Åh, en chagg. Han kollar mot oss dock. Ja. Men det är fight där.
Jag ska fortsätta ta byggmaterial alltså. Jag försöker få någon snipe på folk som är stilla. Det är 13 pers kvar. Det lär ju komma någon mer från Fatal-hållet här. Från Fatal, ja. Jag tror inte vi blir klämda nu, boys. Han står vid shitten. Är det en slurp? En slurp här. Ta den du från det. Nej, men jag är ju nästan... Jag kan ta. Ja, exakt. Är vi shithouse, salt som ni vet. Yes. Hoppa på taket. Har han koll på dig eller... Nej, han håller bara kolla runt, men han har inte sett mig. Oh, från höger är det skott, va? Jag känner bara massa... Ja, de pushar nu. De pushar bort mot det högra huset i Salty. Det är som står still uppe på... Ja, nu hoppar han ner för... Nej, jag ser att han står still och hukar sig. Det är rätt, folk rätt fram här. 100... Ja, de såg mig. Shit, jag trodde inte de såg mig. Folk rätt fram. Ja, jag försöker fokusera på en kille här. Men förhållande, vi har folk som kommer mot oss här. Jag försöker. Uff, ja. Backa Kakan, backa. Vi har en bakom oss, han är jättelåg. Knocka en. Snyggt. Försöker kubba runt. Stormen. Ja, han kommer ju dö av stormen. Oh shit, mina Henke-posters rasar. Shit, det här John, jag kommer dö på grund av det. Jag dog på grund av det. Det är helt sinne. Bakom oss. Fuck! Ah. Är jag själv nu typ? Mm. Jag fick det ta en sån typ lång. Då blir jag skjuten bakifrån. Bygg in dig så dör de av stormen. Ja men typ alltså. Oh. Ah. Nu är det bara att se då helt enkelt. Vem överlever längst? Det är nog jag. Let's go! Oh my god! Det är nog... Jag tror inte jag ska överleva. Det var alltså tre kvar, tror jag. Två var. Två var det.